Sådär, hejsan allihopa och välkomna till en snabb, extremt informell genomgång av kursen som jag har skapat och som egentligen, citationstecken, är en sommarkurs. Den går på sommaren, vilket innebär att då har man möjlighet till få feedback. Man kan vara aktiv på Slack, fråga saker, man har andra personer som går samtidigt och det finns en amanuens som kan hjälpa till, ge svar på frågor och så vidare. Men materialet är gjort så att man egentligen kan gå den när som helst. I och med att den som sommarkurs inte ger några högskolepoäng, den påverkar inte skolgången till hösten. Det är inga förkunskapskrav, det är ingenting man får ut av den mer än kunskapen egentligen. Så är det lika bra att gå den själv i sin egna takt om det är så att man får hjälp av den som det är att gå den under sommaren. Egentligen. Man kan till och med ställa frågor i VP-kanalen eller i kurskanalen om det man gör, men liksom bara hej, jag försöker fixa det här. Har någon svar på den här problematiken? Men den här kursen är då alltså till för att gå när som helst och under sommaren så är det lite mer lätt och lite mer så här vecka för vecka så. Men jag tänker att jag hoppar över till kurssidan och visar lite, ger en överblick och sen går jag in lite på lite mer i detalj. Så nu ska jag försöka dela min skärm och det är jag alltid fel med. Så vi testar kanske här. Nej, vi tar screen. Så, kör. Och så. Sådär. Och det där var fel. Så. Här har vi kursens första sida. Så det första man får se då är helt enkelt, man kan gå den när som helst. Den är på engelska och det finns en anledning till det. Det ena är att i princip alla resurser, allting ni kommer få läsa och ha hjälp av på nätet kommer vara på engelska. Folk skriver mycket på engelska. Liksom, ja men ni vet, Stack Overflow, allt det där, allt är på engelska. Och dels så är det för att täcka upp om det är internationella studenter som skulle vilja gå den. Så egentligen är det en övning i det och för att täcka upp så att alla kan gå den. Men framför allt varför kursen skapades är för att man märkte att folk hade sämre och sämre dataerfarenhet när folk kom in på utbildningen. Jag och Johan snackade mycket om det här och vi kom fram till att moderna datorer är bara för bra. De har för bra UI. De är så enkla, de krånglar mycket mer sällan. Alltså gud, när vi hade vår första dator, om någonting gick fel då fick vi formatera om hårddisken och installera Windows igen. Och vi gick in i miljövariabler och sånt där för att få spel att funka ibland och liksom sånt där. Så vi har fått krångla. Och datorerna är idag, alltså ja, 20-30 år senare, ja, de är betydligt mer UI-vänliga, användarvänliga och plug and play. Och då får man inte lite av den här bakgrundserfarenheten som kanske äldre personer har. Och då måste man bara täcka upp det, för det är inte någons fel. Det är inte någon intelligensgrej, det är bara erfarenhet från tidigare. Och då kan man täcka upp det genom att kika lite extra på de sakerna som man kanske saknar. Vi märkte också att det var väldigt svårt för folk att komma in i kod. Speciellt i början och förstå de bitarna, så jag går igenom lite det. Och vi märkte att folk har en väldigt negativ syn på sig själva för att de tycker att det är svårt i början och det är många som droppar av i början för att de bara, nej, jag kan inte det här, jag är inte smart nog. Så vi ville få med lite i det och bara förbereda för liksom, hösten. Och det är ju helt beroende på ens tidigare erfarenheter såklart, men det är lite terminalarbete, det är lite kod, alltså basics. Versionskontroll, Git, alltså att hålla på med SSH-nycklar och gitta upp saker och sånt i början när man bara ska försöka förstå vilken kurs man går, vilket nummer man går. Det är ju jättemycket. Nätverkning, det är väl Rune och att ha de här grejerna med paket som skickas över internet och man säger att det är requests och response och man skickar iväg, vart skickar man iväg någonting då? Det är sånt som missas ibland. Det tas för givet att man förstår eller kan det eller har det sedan tidigare. Alla slänger runt ord som klient och server. Bara kursen heter klientsidan. Vad betyder det? Jättesvårt att veta i början. Frontend och backend. Vad är det och vad har det att göra med
något annat. Och när använder man HTML och när använder man CSS och vad är JavaScript bra för? Och om man har det på frontenden, varför är det, va? Det är så vi upplevde det. Så då tänkte jag att jag går igenom det lite så pass nivå att man förstår vad folk pratar om. Man behöver inte kunna allt för att känna sig lite tryggare i vad folk pratar om när de säger backend eller frontend eller server eller klient och så vidare. Så vidare. Det finns lite kursinformation som är om kursen, väldigt så här, läromål, vad gör vi varje vecka, översikt. Hur man kommunicerar. Slack, officiellt, Discord uppmuntras. Och allting, jag kommer inte gå igenom det steg för steg, för det finns här, men bara så att man förstår lite grann. Curriculum är alltså i princip, för jag tycker om att ha en översikt, som när man går på grundskolan eller gymnasiet och så ser man, det här är alla moment. Då kan jag planera upp min utbildning och min tid. Det vill jag ge. Så här ser man alla liksom PDF-er, alla videor, vecka för vecka, exakt vad man kommer göra, vilka tutorials som innefattade och så vidare och så vidare. En enda samlad sida på curriculum details. Här har man alla övningar innan vår examination, men eftersom man inte examineras så är det övningar. En överblick över ungefär vad man gör så att man känner sig lite så här, okej, det är inte så läskigt. Jag behöver inte vara rädd för att trycka på den där exercises-pdfen och få upp allting. Så att man förstår lite vad det är innan man sätter igång med det. Och lite hur man följer det, att man ska hålla sig uppdaterad. Det är väldigt bra att hålla koll på Slack och liksom veta vad som händer, saker förändras och någon stavar fel någonstans och det är så det är. Hur approachar man studierna? Ja, men jag rekommenderar att man läser PDF-erna. Där går det in i liksom lite mer förklarande detalj och har man svårt att förstå då kan man gå in i videon och få det lite mer TikTok-ified. Jag försökte vara lite så här relaterbar och förklara saker väldigt. Någon som aldrig haft datavana, hur förklarar man det för dem? Liksom. Och följ tutorialsarna. De är gjorda för att följas steg för steg. Tanken är inte att vi ska lösa världsproblem med kod här. Tanken är att du ska skriva 1 plus 1 och skriva en miniräknare så att du har gjort det en gång. Och det finns också någonting att säga om att följa tutorials och inte bara börja tänka och koda eget. För det här med muskelminnet och förstå stegen, det är jättevärdefullt för nya, speciellt om man är nervös. När nervositeten har släppt, då kan liksom det kreativa, tänka ut problemdelen komma. Först ska man bara få in stegen, vad man borde göra. Och jag har Windows, så jag jobbar med GitBash. Har man Mac, well, sorry. Det är fortfarande GitBash-grejer, så det är fortfarande de kommandona, men det kan ju vara lite olika. Praktiska grejer, syllabus, studiematerialen, vad behöver du för tech? Vad behöver du installera överhuvudtaget och fixa med för kursen? Får man exakt vad man ska göra. Lite grann så här hur man ska bete sig, var schysst. Don't plagiarize. Vi får inga betyg så oroa er inte för det. Skicka in saker även om det är halvklart, då får ni feedback. Feedback är alltid bra och får ni inga betyg så är det no harm, no foul. Och så har vi då studiematerialen. Så igen, för min hjärnas skull så har man alla pdf-er. Vill man så kan man bara gå in här, öppna allt, ladda ner det, skriva ut det. Du har en bok. Gött, slipper du gå igenom allting och leta. Här har vi en PDF, här har vi en PDF. Allt på ett ställe. Samma sak med tutorialsen och de kopplade övningarna till det. Allt på ett ställe. Du ser hur många det finns också, så du kan planera upp din tid. Videorna, allt på ett ställe, plus en fin spellista med allting. Hur man submittar. Så det här kommer bli lite mera kurstillfälle till kurstillfälle. Förut var det väldigt så här, döp mappen till exakt det här. Men det är inte så modulärt för nästkommande personer. Så här är det mer, hur sätter du upp GitHub? Här har du lite cheat sheets för GitHub och hur du gör då. Och sen så får personen som sköter kursen nästa gång bestämma vad mappen får heta. För det är lite väl detaljnivå. Och setup guide är, här installerar vi eller fixar med Git och GitHub lite grann. Här har vi lite, det är samma som fanns där och det ska stå också att det är samma material. Det är bara på olika ställen så att man liksom, här har vi hur vi följer, här har vi hjälpmedlen också.
Och slutligen, här har vi då veckovis. Det är det här som är studieguiden, det är det här som är delkurs och så vidare. Och så vidare. Här går det mer igenom och ger en överblick innan man kommer till exakt samma material som fanns tidigare. Men man går igenom då fundamentals och basics i vecka 1. Anledningen till att jag ville ha med det, jag vet att programmerare inte gillar fluff, tänker på min sambo, han hoppar över sånt. Men anledningen till att det är med från början är för att datorn kommer från vävstolen. Och vävstolen är extremt tydlig med att antingen så har du ett hål där en nål kan passera, eller så är det inte det. Och det är så datorer också funkar, du har ettor och nollor. Och det här binära tänket är skitsvårt att komma in i. Men att få det med vävstol och hål för en nål att passera, eller inte hål så nålen stoppas, det är väldigt konkret. Och då börjar man förstå hur liksom, datorer kan funka. Och det är därför det är med. Och det är också med för att om jag har en viss erfarenhet av datorer, från 90-talet säger vi, då kan jag känna igen saker i moderna program, moderna sätt att tänka, moderna grejer, för att jag har den erfarenheten. Har man ingen kunskap om vad som kom innan, då kommer vi någonstans inom databaser och så bara, varför har de gjort så här? Vad är det här för någonting? Varför gör de så här? Ja, men det är för att det kommer från någonting äldre och så har det bara utvecklats lite med en annan gren. Har man lite mer kunskap, pyttelite, om vart det kom från så tror jag att man känner sig lite tryggare. Lite grann. Och det är coolt att kunna säga att man vet vad en mainframe är. För innan jag gjorde den här kursen visste inte jag vad en mainframe var. Det är bra att ha lite kontext. Lite. Etik. Egentligen från två perspektiv. Vi är programmerare, vi typ styr världen egentligen. Det gör vi. Teknik är hur världen går runt och vi är den som skriver tekniken. Så vi har någonting att säga till om. Vilket innebär att vi måste tänka på folk. Vi måste tänka på att om vi gör en app för någon med medicin, whatever, så finns det folk som kommer inte vara inom den här normalkurvan. Och vi har ett ansvar att så mycket som vi bara kan tänka på dem som inte är inom normalkurvan. Och att tänka på folk som inte är bara som vi. Jag tycker det är någonting som man ska ta på allvar. Det finns en Netflix-dokumentär som går igenom att man hade en programvara för en pacemaker. Den skulle göra någonting, säga till om man hade för hög puls. Och så tänkte de inte på att gravida kvinnor kan ha den här höga pulsen. Och då kunde folk få chocker utan att det liksom var nödvändigt och det kunde faktiskt vara farligt för dem. Det var inte bad guys som designade det här. De bara tänkte inte efter för de hade antagligen inte någon gravid kvinna on the liksom, workforce just då. Men det är ett sätt där man kan missa variabler som är utanför och då tycker jag att vi borde tänka på det och vara medvetna om det. Och sen är det så AI. Egentligen från big data. Och det är ju om man samlar in stora mängder data och sen förutspår saker utifrån den. Det är lätt att man kan dra konstiga slutsatser. Igen, samma Netflix-dokumentär, den Netflix-dokumentären är amazing. Om man bara har bilder på en fest och du bara har vita personer och asiatiska personer på de bilderna, då kan liksom big data konstatera att ah, men svarta personer får inte vara med på fester. Det är inte en fest om det är svarta personer med. Obviously helt fel. Men det är för att man själv matar in det på det viset. Och det är bra att vara medveten hur sådana saker då funkar. Även i lite värre situationer. Om man har predictive models för liksom folk som kanske har begått brott och så. Historisk data betyder inte nödvändigtvis att det är så det kommer vara i framtiden. Och vi måste vara medvetna om det. Mentalitet. Hur ger man inte upp? Hur ska man tänka som programmerare? Superviktigt, speciellt om man är stressad och tycker att man inte är bra nog. Skillnaden mellan mjukvara och hårdvara. Vad är hårdvara? Varför ska man kunna hårdvara eller mjukvara? Och vad är en kernel? Ja, det är ju jättekul när de säger att det har en Linux-kernel eller whatever. Och sen så förklarar ingen vad det betyder. Exakt. De bara säger att det finns. Okej, okay, coolt. Vad bra. Och en liten snabbis om markdown för att man skriver så mycket markdown på den här utbildningen. Så jag går in i, vi tar den här, en supersnabbis. Jag ska inte gå in på alla, obviously, för att det kommer ta alldeles lång tid. Men PDF-erna är extremt spacey.
De är långa och det är för att de är extremt förklarande. Väldigt förklarande. Saker highlightas. Det är inte djup information, det är bred information så att man får en förståelse. Vad är GPU? Vad är CPU? Det är liksom några meningar. Vad är hårddisk? Vad är det för skillnad mellan en hårddisk och en SSD? Det är liksom sådana här saker. Moderkort. I år två så kommer man göra IoT. Då har man en liten breadboard. Kommer inte ihåg vad det heter på svenska. Det är ju ett minimoderkort. Det är bra att se vad ett moderkort är, för då när du får den här lilla breadboarden och du börjar pilla med liksom switches, ja men då vet du typ vad det handlar om. Extremt steg för steg. Väldigt liksom förklarande. Längst bak har jag ofta en glossary. Just för den här har vi massa glossary. Vad betyder low level input-output operation när det står i texten? Här har vi en glossary för det. Och jag har även just för den här då, en visual glossary för hårdvara. Hur ser det faktiskt ut? There we go. Ska man köpa en ny dator kan det vara bra att veta vad specifikationerna betyder, till exempel. Så det ser skitintimidating ut, 30 sidor, men när man tittar på det så är det väldigt lätt att läsa. Det är väldigt, väldigt förklarande och liksom så. Så man ska inte vara intimidated. Och här har vi en av de sakerna jag tycker är viktigast, så jag går in på det supersnabbt. Programmerare, vad har man för fördomar om programmerare? Vad tror man att programmerare kan eller inte kan? De är genier, de är supersmarta. De kan alltid hög matte. Absolut. De snackar aldrig med någon. Inte så sant liksom. De är perfektionister. Maybe. Det är ju för att man missar man en semikolon så är man körd. Så man blir kanske det. Men att vara perfektionist i sitt arbetssätt kommer inte hjälpa en. Vad är det för bra? För hur är det bra att tänka? Framförallt skulle jag ju säga att man måste tänka på adopt a growth mindset. Jag behöver bara tid och jag kan lära mig. Inte, jag har den här talangen eller så har jag inte den här talangen. Och det är viktigt att, tror jag, för jag tror att det är det som avgör egentligen om man fortsätter programmera eller inte. Antar jag att det här bara inte är för mig och jag kan inte, eller antar jag att jag kan lära mig så länge jag bara försöker lite till och tillåter sig själv att känna sig lite jobb, alltså det är lite jobbigt och att man känner sig lite dum. Det får man göra. Jag skriver det här att känna sig dum, det är liksom lite av en feature, not a bug i programmering. För att vi löser problem som inte för andra folk kan och det kräver upprepade misslyckanden. Så det är så det är att vara programmerare. Det säger ingenting om oss som människor. Andra veckan, typ den viktigaste veckan egentligen, för här går vi igenom vad är en miljö? Vad är development tools? Vad är en IDE? Vad är en terminal? Vad är en shell? Vad är det för skillnad mellan en shell och en terminal? Vad gör du egentligen när du håller på i en terminal? Vad är ett filsystem? Och lite om versionskontroll. Och en sak som det tog mig 1,5 år att förstå, det är att när jag är i terminalen så är min dator fast i en textversion. Det tog mig så lång tid att fatta det. Och det fattade jag först när jag installerade typ Windows Subsystem för Linux, öppnade det med Visual Studio Code och kunde se mina kommandon på ena sidan av skärmen och i Visual Studio Code kunde jag se mina mappar visualiserade och det var samma sak. Och jag bara, oh, jag är bara i min dator fast jag skriver att jag går in någonstans istället för att dra en mus och dubbelklicka. Coolt, det hade varit skönt att veta innan jag trodde det var ett tomrum som jag inte förstod att det existerade någonstans. Så här går vi igenom det väldigt noga. Och vi övar och vi tittar på kommandon och det finns massa tutorials här där man bara följer steg för steg. Vi skapar en mapp, vi skapar en fil, vi tar bort mappen, vi tar bort filen. Allting syns, man kan bara plug and play följa den. Det enda man behöver är git bash. Git om man vill hålla på med versionshanteringen, men det är inte nödvändigt för terminalen alls. Men även det här med filsystemet, för att röra sig i terminalen
så behöver du förstå att du rör dig i ett filsystem. Du behöver ju förstå att när du öppnar din dator, startar den och du är på desktop, då står du i mappen desktop. Det syns ju inte i UI, men det är det du ser i terminalen. Så då när du går upp ett steg, då går du upp i filträdet. Om du bara drar mus och håller på, då ser du inte den här upp- och nedgången överallt. Men det gör du i terminalen. Så därför måste du förstå filsystem och sånt för det. Så den här veckan har jag skrivit är nog den viktigaste för att det är många personer som ger upp på de här bitarna. Vecka 3, äntligen håller vi på lite med kod. Vi går igenom vad kod är, instruktioner. Vi pratar lite om abstraktion. Vi pratar om hur binärt övergår till elektriska signaler. Hur binärt har blivit det här språket som har blivit mer abstraherat till det här språket som, och så vidare upp. Tills vi kommer till exempel JavaScript. Att JavaScript bara bryts ner till ettor och nollor, precis som allt annat. Att programmeringsspråket är bra som programmerare, datorn fattar inte det. Och det är därför du behöver ladda ner ett språk. Det tog mig också ett tag att fatta, varför behöver jag ladda ner ett språk? Skriver jag inte bara i det? Varför? What? That's weird. Jag kan ju engelska, varför kan jag skriva? Tog mig ett tag. Och det är ju för att datorn fattar inte. Så du behöver någon som översätter mellan programmeringsspråket och det den liksom översätter det till, maskinär kod, binär kod. Lite snabbt om olika programmeringsspråk som att ha ett hum. Man förstår att okej, C++ är för det oftast och JavaScript är för det oftast. Kodprocessen, många så här, okej, du ska börja koda, vad gör du? Du sätter dig ner vid datorn, vad fysiskt gör du? Vilket program öppnar du? Går igenom lite idé, hur man sitter i VS Code, man testar saker, vad är deployment, när gör man det? Och så vidare. Igen, nu känns det självklart. Men i början har man ingen aning. Vad gör man när man startar igång? Variabler och datatyper, jag kollade ju upp den här andra boken. Här går vi igenom det med ett väldigt enkelt exempel. Det finns en enda. Ska vi se, är det den här kanske? Här är det någon. Ja, det var en video, sorry. Där. Vi går igenom det med leksakslådor. För att det är det bästa sättet jag förstod det själv på. Att det här, leksakslådan, det är variabeln, det är minne som sparas i datorn. Leksaken, det är värdet som finns inuti den här. Och lägger man in det i ett garage, ja men det är ju som att lägga in det i datorns minne. Så istället för att köpa en ny raket varenda gång du behöver en raket, då går du till garaget och hämtar den. Här går vi igenom lite så här, värdet, variabelnamnet, datatyper. Och i och med att vi går igenom datatyper så går vi också igenom hur det funkar till exempel i Java och JavaScript. För att man ska förstå och inte bli så chockad när man kommer till Java. Varför heter det int och number? Och varför skriver man ut int när man jobbar med Java om man inte gör det i JavaScript? Vad är fördelarna? Vad är nackdelarna? Väldigt, väldigt övergripande varför. Så att man förstår att okej, det finns statiskt och dynamiskt. Vad betyder det? Vad är compiled och interpreted? Ja, sista veckan går vi igenom funktioner. Och jag förklarar det med hjälp av smoothies. För att funktioner är samma handling varje gång med olika ingredienser kan man säga. Så du lägger allt i en bunke, mixar det och har en smoothie. Det är samma steg oavsett vilken frukt, vilken vätska, vilket sötningsmedel, honung, whatever du använder. Samma steg. Så jag börjar med det och sen går vi över och visar det i programmering. Även i matte finns det någonting som heter funktioner som funkar lite på samma sak och vi visar exakt hur det går till steg för steg också. Väldigt enkelt. Det är liksom 5x plus 7. Enkel matte, inte svår matte. En siffra. Men sen har vi också lite om nätverkning och webbutveckling. För att bara visa på frontend, backend, client server. Vad är skillnaden? Vad är det för något? Och nätverk. För att nätverk är någonting som kommer hjälpa lite senare, men det är jättebra att kunna inför till exempel serverkursen som är andra kursen man kommer gå.
När man får en response request, kan du inte någonting om nätverk, då makar det ingen sens överhuvudtaget. Vad betyder det? Så då går vi igenom lite, hur funkar internet egentligen? Ja, men du skickar en förfrågan till en server. Hej, jag vill få den här sidan. Det är resursen jag ber om. Servern säger, okej, du får ha tillgång till det här. Super, nu skickar jag HTML till dig och den laddar i din browser. Lite mer detalj än så, obviously, men bara så att man har ett övergripande hum så att man förstår de här termerna. Ibland om man får felmeddelanden, då kan de här termerna komma upp och då har man enklare att debugga. Och det är sant egentligen även för det här med terminal och filsystem så här. Kan man vad permissions är för någonting? Blir något enklare då att felsöka om man ser att du har inte permissions. Så det är egentligen det som den här kursen går ut på. Och så har vi då att jag la till lite saker igår. För folk säger, okej, men ge mig mer. Please. Så jag la ut lite supporting material också. Så vi har länkar och rekommendationer. Om kodning. Snälla kolla på Exact Instructions Challenge. Det är en pappa som försöker be sina barn förklara steg för steg hur man brer en macka med jordnötssmör. Alla kommentarer där under är så här, this is coding, this is it. My professor showed me this. Yeah, pretty much. Den är kort, den är väldigt underhållande. Jag älskade den här avsnittet av Explained på Netflix om kod. Den går igenom så mycket på 25 minuter och egentligen är hela den här kursen uppbyggd efter den strukturen. Den är amazing och den är väldigt, väldigt bra. Här har vi mina topp. Och jag corroborerade med andra människor på internet också såklart. Coding tutorials. Som sagt, det är ingenting fel med att få lite repetition och den här muskelminnet. Hur man ska tänka. Du behöver följa efter någon som sätter upp en server innan du kan lista ut hur du sätter upp en server. Så det här är de som jag tycker är jättebra. Och här har vi då, eftersom alla var lite nervösa för JavaScript, lite JavaScript for beginners. Från de här också då. Jag tycker de är superhärliga. Jag har kollat på mycket av dem själv. Sen har vi lite mer den mentala inspiration och så vidare. Ibland är det tufft. Ibland behöver man lite pepp. Så jag såg den här. Jag blev tårögd när jag såg den här. Jag bara wow. That's powerful stuff man. Men det är lite feminist slant. Men det här är någonting som alla som kodar tycker jag borde ta åt sig. Att man ska vara modig och inte perfekt. Och att man ska våga misslyckas. Och att man ska våga visa upp det man gör. Och att man inte ska vara rädd. Och att man inte ska vänta tills slutet. Tills när man är klar. Och bara visa upp ett perfekt verk. Utan att man ska ta för sig och våga. Och våga ha fel. Det är inte konstigt. Att ha fel. Och skillnaden mellan. Hej professor, det är något fel med min kod. Och hej professor, det är något fel med mig. Det är de som säger det är något fel med mig som slutar. Och då är det bra att vara medveten om att man behöver inte tänka så. Så den tycker jag är amazing. Det är videor det här. Why programming is hard for you? Jättebra video. Förklarar tankesättet. Varför man kan ha svårt med det. Inte så här syntax. Eller det här. Utan problemlösning. Super Mario-effekten. Gör saker till ett spel. Om du tar bort allt annat i spel. Och bara har tryckt på den här knappen. 10 gånger i sekunden eller 10 gånger i minuten, sorry. Ja, då blir spel också tråkiga. Men när man gör det till att rädda prinsessan, då är det kul. Så hur man kan försöka lura sin hjärna till att tycka att repetitiva, tråkiga saker faktiskt inte är så tråkiga. Mer om hur kod kan påverka hur du tänker och hur du relaterar till världen och hur mycket coola lösningar du kan skapa. Poetry programming. Hur vi ska lära, det här är egentligen varför det är bra att kunna kod och varför alla kan lära sig kod om de vill. Men med fokus på varför, hur man kan lära barn då. Jättebra. Computer science is for everyone. Tror det säger sig självt lite grann. De flesta av de här är TED-talks, inte den här Why programming is hard for you, men alla ger så här, du kan om du vill, detta är bra. Det är bra för hur du tänker, det är bra i ditt vanliga liv och vi behöver folk som är diverse för att lösa problem med teknologi.
Och bara för att slänga in lite Social Justice Warrior här så har vi även kod och samhället. Social Dilemma, sociala medier och hur de kan påverka folk. Coded Bias, det här med data, big data. Det var att någon person som hade mörk hy blev inte igenkänd i en facial recognition, men folk med vit hy blev det. Och hur kameror då är egentligen gjorda för att ha ljusskiftningar för personer med vit hy. Kanske inte verkar så farligt, men om man börjar tänka att man ska använda det för att diagnostisera hudcancer och att det finns då skillnader i hur accurate man har och mer accurate för vita än för mörkhyade, då börjar man förstå varför det kan vara problematiskt. The Great Hack, det är den här Cambridge Analytica-historien och vad som hände där. Bara för att också förstå, kod påverkar världen, vi skriver kod, vi påverkar världen. Viktigt att veta, viktigt att kunna, viktigt att känna att det jag gör, det betyder något. Resurser som Linnéuniversitetet har, det har jag känt att lärarna är lite dåliga på att ge information. Så då har vi det här. Var inte rädd för lärarna. Titta på min intervju med Mats och Johan. Jag ber Mats förklara hans största programmeringsmisstag. Han går in i det i detalj. Då är han inte lika läskig längre. Fråga även vilka deras favoritglass är. Svaren kommer förvåna. Har man ett funktionshinder? Okej. Då kan man gå in på skolans sida och läsa lite om hur man kan göra. Eller så kan man gå direkt till NICE och bara ansöka om att få hjälp och studiestöd. Och man får lite info om vad det är för studiestöd. Stressad? Okej. Studenthälsan finns. Jag har gått dit själv. De är jätteduktiga. De lyssnar på en. Det är gratis. Man kan göra det på distans. De finns där för att hjälpa en må bra under studierna. Och det kan vara allt med mental hälsa. Och är de inte kvalificerade att hantera det, då hjälper de en ta sig till dit man är kvalificerad för att hjälpa en. Känner man att man är lite lost med att skriva grejer, då finns det också resurser, studieverkstan, som hjälper till så här. Okej, så här strukturerar du en uppsats, så här gör du det här, så här gör du det här. Så här kan du lägga upp din studietid om du har svårt att managera din tid och så vidare och så vidare. Lite om distansstudier, Moodle, Zoom, allt sånt här, kort, kort. Och sen om det här programmet specifikt. Finns till och med intervjuer med gamla alumner och vad de håller på med nu, liksom på den här sidan. Det här som jag har gått igenom på webblaunch-presentationen. Jag visste inte riktigt vart jag skulle lägga upp det och jag tänkte, hey, why not have everything in one place? Så, studiegrupper, fördelar, resultat, praktiska råd. Allt det som jag sa är bra att liksom kunna bocka av vad man vill på ett ställe. Och även, vad är webblaunch? Jag tog välkomsttexten och bad ChatGPT översätta den till engelska. Så vi har det här. Och så här har vi även hela presentationen som jag sa ett fel på. Och jag verkar inte ha länkat till det här, men jag kommer även länka till videon, presentationsvideon som vi gjorde. Ska vi se här. Och den finns ju även uppe också. Om man vill kika på den så finns det den här. Där. Så det finns. Och det är egentligen hela. Det går bra. Det är egentligen hela kursen. Och vad den ska hjälpa till med. Återigen, man kan gå det i sin takt. Det är till för att hjälpa en. Man kan strunta i saker som man tycker man kan hoppa över. Det är bara för att göra den här övergångsperioden mellan oj, det finns massa saker som jag brister i erfarenhet till okej, nu kan jag det jag behöver för att komma igång och börja plugga och känna mig trygg i det. Här finns material. Go for it. Och videorna är typ det här som är nu. Det är jag som snackar skit. Jag sitter i den stolen. Ibland kommer en katt. Ibland är det ingen katt. Och jag bara försöker förklara och relatera och gå igenom allt som finns i PDF-erna. Det är samma information, bara lite mer detaljerat, utvecklat och kanske någon anekdot. Drar om hur morsan behövde ta av sig skorna för att gummit kunde ge för mycket statisk elektricitet så deras mainframe på högskolan kunde dö om man hade skor på sig. 60-talet. Ja, yeah. That's about it.
Så har någon några frågor som de är okej med att dra on camera, så är ni välkomna. Är det du som ger feedbacken när man som skickar in uppgifterna, eller har du medhjälpare som gör det också? Jag är inte den som ger feedbacken, för de har separerat det lite på det viset att jag är kursskapare och så har vi amanuenser som hjälper till när folk ställer frågor. Så första året hade vi tre amanuenser och då hade vi lite fler folk som gick i kursen och nu i år hade vi en amanuens. Men jag är till för att svara på frågor som har med kursen och sånt att göra, men inte med hej, jag har problem med den här. Jag vet inte, jag kan inte hitta den här grejen eller jag vet inte hur jag gör den här grejen. Men de har varit så gulliga, så förstående. De har varit som jag. Man behöver inte vara rädd för dem. De är jätteschyssta, jättesnälla. Tydligen så hade amanuensen från i år gått den förra året och sa liksom, det här var awesome. Det är därför jag ville vara amanuens, för att det hjälpte mig så mycket. Så bra att du gjorde det. Så de är jättegulliga. Jag ska ju säga att jag räknade ihop pdf-sidorna, det blev 234 sidor. Så jag tror inte jag hade haft tid att göra det. Inga andra frågor? Okej. Jag kan gå igenom tutorialen lite mer i detalj för att de är rätt bra. I VS Code så laddar vi ner VS Code, tittar lite på extensions och känner oss lite tryggare i idén. Det är läskigt första gångerna. Man får titta på NPM och man kan följa det om man vill, men bara vad är ett paket? Hur laddar man ner ett paket? Hur funkar det? Vad gör det för någonting? Paket, bibliotek, alla de här termerna som är vaga och ingen förklarar. Om man laddar bara ner ett paket, de bara slänger ur sig det och antar att folk bara kommer lista ut det. Nej, men här går vi igenom det lite mer. Vad är exakt ett paket? Och så här funkar det. Terminalen, vi kikar på det, vi kollar på det så att man ser det visuellt och man ser vad jag gör. Och man får röra sig lite i filsystemet som jag har på min dator. Vi skapar lite filer så här. Vi movar in och ut så att vi förstår lite mer att okej, den här textrutan där jag skriver någonting, knackar text och får tillbaka någonting, det är samma sak som min dator, bara textformat. Git och GitHub, jag tror att vi skapar ett Git-konto tillsammans, laddar ner Git och gittar upp någonting för första gången tillsammans. Och eftersom det är lätt att missa saker när man tittar på en tutorial så har man en liten cheat sheet med kortkommandon och vad de gör så att man inte behöver spola tillbaka och man har liksom det för att hjälpas åt. Vi gör lite variabler och basic logic. Till exempel så skickar vi in, vi har två stycken parametrar. Vi skickar in två stycken siffror. Sen så byter vi plats på dem och så märker vi att okej, om vi har 5 plus 3, spelar ingen roll om vi skickar in det 3 plus 5. Men om vi har delat med det i funktionen, då spelar det roll i vilken ordning vi skickar in det. Till exempel, och ser hur det korresponderar. Och även funktioner. Hur funkar det? Hur påverkas saker av det? Och jag tror att i de här cheat sheeterna så ser man all kod som vi har skrivit. Så att man kan även pausa videon, titta på det och liksom följa det både när det händer och man kan se hur det ser ut, bara att observera det lite grann. Övningarna är ungefär på samma nivå. Det är liksom skriv den här funktionen, se till att den typ använder sig av type of. Skriv en funktion och använd en jämförelse. Alltså, är den här större än den här? Om den här är lika mycket som den här, en if-sats och så vidare. Väldigt detaljerat. Jag tror till och med exempel på hur man kan göra. Så man kan kopiera det rakt av. Men jag tycker att första gångerna är muskelminnet värdefullt. Att bara följa och få det gjort och se det en gång. Och sen kan man börja anpassa lite. Den här är lite ny. Man kan pinga en hemsida. Gå in i terminalen. Se om Google är online. Väldigt enkelt. Man får använda terminalen. Man får se lite om nätverk, IP-adresser och så vidare.
Ja, vi uppmuntras. En av uppgifterna är ladda ner en extension. Spelar ingen roll vilken. Jag brukar säga kör på Dracula. It's nice looking. Det är en extension. Du börjar förstå vad en extension är för någonting, vad det kan göra. Och det är väldigt low effort. Om någonting går fel, okej, då har du fel färg. Big deal. Det hjälper ju en lite också att förbereda för hösten, för att man tar ner Git, man tar ner VS Code, man tar ner, ja, ni ser Node och NPM. Man tar ner de här sakerna som vi ändå kommer använda i utbildningen. Då har man gjort den biten. Då behöver man inte krångla med det till råga på allt annat också när terminen börjar. Jag hade också en uppgift där man frågar en fråga i Slack. Och för att vi märkte att folk var väldigt rädda för att ställa frågor. Så då sa jag, men då gör jag det till en uppgift att tvinga dem till att ställa en fråga. Och alla måste ställa en fråga, så alla är i samma sits då. Och då har man gjort det en gång, så det är inte så läskigt. Då ser man att folk kommer inte bita huvudet av en, även om man ställer en dum fråga. Så att man bara brutit den barriären. Men även ChatGPT. För att ni kommer ju uppmuntras, eller folk uppmuntras att använda ChatGPT. Programmerare som använder ChatGPT är mer effektiva. Men ni måste använda det rätt. Man behöver använda det för att komma igång och få bollen att rulla. Eller för att liksom jämföra och lösa problem. Alltså en plug-and-play-lösning. Ja, det är en plug-and-play-lösning i typ 3 sekunder. Och sen så är det någon annan faktor som spelar in. Och om du inte har någon kunskap, då vet inte du vad som är fel. Så visst, för de enklaste grejerna kan du säkert fuska dig igenom det om de inte kommer på dig. Efter det, då är du rätt körd, för kommer du till en arbetsplats, ja, då kommer du helt plötsligt inte kunna göra det som du har sagt att du kan. Men man måste kunna använda sig av ChatGPT för att komma igång med saker, jämföra. Det är en lärare som inte behöver sova eller äta eller ha familj. Det är bara fråga och fråga och fråga hur saker funkar. Bara meja på. De har inga, ChatGPT har inga känslor. Fråga. Det är det ChatGPT tillför som programmerare. Nej, det var inte så mycket frågor då. Antar jag. Alltså, jag har några frågor, men de hade mindre att göra med kursen och mer att göra med lite annat vi har pratat om. Jag förstår. Ja, men det kan vi ta då efter inspelningen. Men ska vi se, är det folk som är kvar? Jag tror folk har droppat av lite grann. Men eftersom det inte är några frågor så tackar jag för att ni som tittade på videon och ni som var här och lyssnade. Och verkligen, bara use and abuse den här kursen om det hjälper er. Alltså den är verkligen till bara för att brygga det här lilla gapet som kanske finns och hjälpa er. Och man behöver absolut inte ta allting i sin helhet. Videorna, jag sitter ju som sagt bara och pratar. Man behöver inte vara uppmärksam på mig alls. Man kan ha mig i bakgrunden och låta mig gå och liksom bara lyssna. Det är inga bilder, ingenting som du behöver vara superuppmärksam på, utan det är mer förklarande på det viset. Så det är också bra att diska och ha på en video på 30 minuter liksom. Och bara använda det to your heart's content, till och med sakerna som cheat-sheeten till GitHub. Det här är ju inte exklusivt för den här kursen. Det här är ju hur du sätter upp en Git och hur du tar ner någonting från Git till din dator, eller om du vill skapa en lokal Git som du sen vill ladda upp senare. Då är det hur du gör de grejerna. Inte baserat på liksom, kursen eller någonting, utan det är bara hur använder du Git? Här har du lite cheat sheets. Vad har du för liksom, kommandon som du kan göra i terminalen? Ja, här har du allt det liksom. Inte kopplat till någon kurs eller någon mjukvara eller någonting, utan väldigt standard och generellt, så att det går att applicera på det mesta man gör. Så ja, det är den kursen. Som sagt, har ni problem med terminalen, definitivt gå in och kika på tutorialsarna för det. Har ni problem med variabler och sånt och basic logic, kolla in tutorialerna. Alltså, de är typ 20 minuter långa. Jag tror att den längsta är typ 25 minuter. Hjälper den inte så har man förlorat 25 minuter. And that's it. Men det är den. Den finns. Kör hårt och lycka till. Ha det gott.
Ja, nu kommer du på chatten. Jaha, okej. Okay. Jag uppskattar det. Jag såg det. Jag har haft lite koll på chatten. Så. Skönt. Men det är det, så igen, nu ska jag inte dra ut på det. Tack så jättemycket och lycka till.